Nu börjar vi så här, ska vi börja. Vi börjar med tredjepristagare. Det ska alla veta. Det är bra, kom igen. Och då börjar vi att läsa upp motiveringen för tredjepristagaren. Årets tredjepristagare har lyckats ovanligt bra med att mala ner en ovanlig regional råvara. Ja! Kryddat råvaran med stor fingertoppskänsla och lagom mycket salt och kryddor. Köttkvarnen har skötts av ett team som lyckats förmedla kärleken till hantverket genom sin produkt och åstadkommit en enkel, välgjord, vacker och mycket god produkt som juryn tycker helt saknas på vår svenska matmarknad i sin genre. En självklar pannfärdig produkt som har allt man kan önska av en riktigt god korv. Fint presenterad, enkel, aptitlig, en intressant produkt. Trumvirvel. Årets tredjepristagare och vinnaren av 25 000 kronor är en getsalsiccia från Dalsland. Grattis, grattis. Stort grattis. Ja, då går vi väl in i en liten trumvirvel igen, tror jag. Final countdown. Ja. Nu är det andra pristagaren som ska utses. Ja, då har vi kommit till årets andra pristagare. Har i ett intressant samarbete använt något som är en restprodukt i en annan regional produktion och lyckats åstadkomma en sällsynt smakrik ny produkt. En produkt som har en rolig historia, som ser trevlig ut och som smakar ännu mer. Välgjort, saftigt innehåll. Balanserad sälta, bra syra och sötma bakom en härlig yta. En kultur som säkert kommer att fungera alldeles utmärkt lokalt, men produkten har definitivt potential att jäsa och växa sig större än så. Årets andra pristagare. Virvel. Är ett jättegott bryggarebröd från Sörmland. Grattis. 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 Tack. Grattis. Damerna får ta den. Oj, nu nästan så jag inte orkar mer längre. Jag undrar, ska vi inte avbryta här nu och ta en dessert först? Nej, okej, vi kör vidare. Ja, ska vi läsa upp en motivering kanske? Till första pristagaren. Tar vi det? Ja, vi gör det. Ja, okej. Ja. Okej. Vinnaren har lyckats förena en regional råvara med innovation och skapat en produkt som det definitivt finns ett behov för i vår tid. Vinnaren har också lyckats förädla råvaran med modern teknik och visat på stort kunnande utan att förta råvarans naturliga smak och konsistens. En modern produkt som smakar riktigt gott och doftar ljuvligt.
Allt i en intelligent och smart förpackning som gör den tillgänglig för flera att njuta. En nytänkt produkt med mycket stort potential att bygga vidare på. Eller som någon i juryn uttryckte det, en klockren produkt. Vinnaren av Matverk. Som kommer att få motta 75 000 kronor. Är. Första priset går till vinkokta musslor från Bohuslän. Grattis. Grattis. Varsågoda. Tack så mycket. Grattis. Tack. Grattis. Tack. Jo, vi hade gemensam tävling Västergötland och Bohuslän och Dalsland. Och så mycket musslor som han åt, så var vi väldigt glada att vi inte tävlade i samma kategori som dem. Men vi är oerhört glada över vårt första pris. Och med tanke på att det är första året som jag producerar getter och getkött och allt mitt kött har gått till provkorvar, så... Och folk här har frågat var kan man köpa de här korvarna, så ska jag genast gå hem och räkna hur många getter jag kan och kan börja försöka få ut dem här på marknaden. Men det är helt tack vare min eminente kock här som vi har en så fantastisk korv som ni har fått smaka. Och att få den direkt när man kommer på parkeringen var ju en upplevelse i sig för mig. Ja, och utan bra råvaror så... blir ingen bra slutprodukt. Jag nöjer mig med det. Tack. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Förutom att jag är otroligt glad att jag träffar på Anders. Och att jag träffar på att jag kände Kerstin. Och att ni, ja, jag är ingen tävlingsmänniska överhuvudtaget. Jag trodde inte jag skulle kunna uppamma någon slags känsla för tävling. Och sen så när vi helt otippat faktiskt vann den här sörmländska finalen, så tänkte jag, shit, jag är snart 55 år, jag är tant, nu jävlar ska vi vinna, känner jag. Och jag vet inte, vi har bakat på och vi har försökt göra någonting otroligt spännande utav produkter från tre stycken passionerade hantverksföretag. Det är vad vi har gjort och jag är jätteglad att ni också tyckte att det var gott. Alltså det är det här som vi strävar efter hela tiden, det här samarbetet mellan den som tar fram råvaran och den som sen förädlar vidare. Det är det vi pratar om på alla matträffar och så. Prata med varandra, hitta på någonting tillsammans. Det är skitkul. Jag började som ölbryggare hemma i källaren för 25 år sedan. Och tidigt då så hittade jag ett recept på det man då kallade för dravlimpa. Som vi nu kallar för bryggarbröd. Och jag insåg att det där brödet är otroligt saftigt och gott. Och jag förstår inte riktigt varför det blir så gott. Men sen har ju Maria då höjt det där till nästa nivå. Med liksom sina kunskaper om att göra ett gott recept. Så att vi är glada och stolta för att stå här. Ja, musslor från Bohuslän.
Först vill jag tacka Björn här som är musselodlaren i vårt företag sedan många tiotals år sedan. Det är du som har drivit på den här utvecklingen för oss att skapa en förädlad produkt. Tack Björn. Sen vill jag tacka Anders Granhed som är vår råvaruproducent som tyvärr inte kunde vara med här ikväll. Då. Vi är själva musselodlare men det gäller ju att ha en råvara som man kan ha av högsta kvalitet året runt. Och då samarbetar vi med en kollega i branschen då som heter Skarnfjord som vi har köpt våra kravodlade musslor från. Ja, till sist vill jag då tacka Västerhavet som kan förse oss med en råvara som är både nyttig och god och miljövänlig och som har en fantastisk potential att ja, det är alltså framtidens mat helt enkelt. Tack så mycket. Nu är det sånt där, det är som i Melodifestivalen, det är sånt där härligt segerbrus bakom. Men jag tänkte ändå, jag och Mattias vill nu, det är ungefär så här nu, att nu har vi 2013 års gastronomiska matverk utsedda. Nu har vi kronjuvelerna för 2013. Nu börjar säsongen 2014. Så Mattias, vi bjuder väl in? Ja, det sa vi att vi skulle göra. Så, ja. Så nu härmed så utlyser vi tävlingssäsongen Matverk 2014. Så vad ska vi se om det? Jag kan väl sammanfatta lite grann kanske utifrån det perspektivet att jag har i alla fall ätit all den här spännande och goda maten. Väldigt många intressanta produkter. Det var 3 stycken produkter som stack ut och de har fått ett pris. Men det var väldigt många av de andra produkterna också som var väldigt, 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 väldigt bra. Och jag tror att alla skulle kunna göra sin produkt ännu lite bättre. Målsättningen för oss som jobbar med mat är ju hela tiden att försöka utveckla utifrån den kunskap vi har och de råvaror vi har omkring oss att försöka att göra en ännu bättre matupplevelse. Och jag tror att vi utifrån vad vi har lärt oss av den här gången kommer att se ett ännu starkare startfält nästa år. Därför då har vi 1 års erfarenhet. Och det ska bli väldigt, väldigt kul att få se det och prova det nästa år. Jag längtar redan. Och då ska vi säga det. Jag vet ju när eftersom jag har jobbat med Mattias att det inte är överordens man. Och då kan jag säga det att, och det ska alla veta nu, det är Mattias har sagt det, men jag vill understryka det, att det var väldigt bra nivå. Det ska segrarna suga i sig. Men det ska också de som inte kom på pallen komma ihåg. Ni är väldigt många som har stor potential att komma ut på marknaden. Mattias sa, det här överträffar, jag äter, du sa det tidigare, men jag säger det igen. Där Hans, han tog mig åt sidan och sa, där överträffade verkligen alla mina förväntningar. Att det var så bra nivå på produkterna. Och det ska vi verkligen ta med oss. Vi har börjat det första året. Ni som har varit ute först är otroligt modiga som har tagit den här utmaningen. Ni kommer vara förebild för alla de som nu ska ut. Och det är klart, nu gäller det att försvara sin titel där hemma. Ni är ju de bästa. Och det är bara att försöka vara kvar där. Och ta det till ytterligare en högre nivå. Som sagt, 2014 blir ett spännande år. Jag längtar också. Så vi ses runt om i landet. Och januari 2015.
14 så sitter juryn och bedömer årets regionala vinnare. Men nu ska vi hylla dem som har vunnit i år och sen ska vi äta mer mat. Eller hur? Det börjar bli lite plats nu. Bra. Tack!